ska vi säga södra mellersta Norrland som kan få en hel del sol, men om värme är det inte. Kommer upp i 10 grader så får man vara glad i det området. Och till kvällen när det är dags med brasan, då sjunker temperaturen snabbt och det är väl nästan så det blir minusgrader på sena kvällen. Och i övrigt i landet ostadigt väder, längst upp i norra Norrland där är det riktigt kylslaget, lite byar av regn eller till och med snöblandat regn som kan förekomma. Och sen har vi ett regnområde i söder som håller på att förstärka. Prata lite mer om sen. Så mycket till fint vårväder, det har vi inte på kartorna idag. Nej, jag skojar, besviken här. Men hur ser det ut framåt då? Imorgon är det också första maj, ändade många ute då. Och liksom framöver, vi väntar ju på den här våren. När kan du ge oss den till oss? Ja, vi kan ju börja med då för att bara avsluta dagens väder. Så är det alltså nere i Götaland som vi får en förstärkning av ett regnväder under dagen. Det är uppehåll på de flesta platser nu till en början. Men sen blir det alltså ett ganska omfattande regnväder som sakta kommer att röra sig norrut. Svealand får ju mest bara moln och förhoppningsvis uppehåll nästan hela dagen. Utan där kommer regnet upp först till natten som det ser ut då. Så alltså inga höjda väder. Och det är lite så här framåt också att det är ostadigt väder, flera regnväder som ska passera upp över landet. Ingen riktigt stabilitet den kommande veckan som det ser ut. Lite beror det just på att vi har väldigt kall luft i norr och vi har väldigt varm luft väldigt nära oss i söder. Alltså det är upp mot 25 grader i Baltikum till exempel idag. Men vi ligger liksom i den här konfliktzonen och det kan inte riktigt bestämma sig hur det ska bli. Lite chans till värme nästa helg faktiskt. Så det är väl det hopp vi kan ställa just nu då.